Det här är en bok om den mest smutskastade personen i världshistorien. En person som det inte kan förlåta för att socialismen faktiskt lyckades och för segern under ett andra världskrig. För den stora majoriteten så gömmer sig den fantastiska utvecklingen i Sovjetunionen bakom en ridå av en aldrig sinande ström av lögner. En annan syn på Stalin rensar luften och låter Sovjet och Stalin framträda som det verkligen var, med både sina positiva och negativa sidor. Boken är ett måste för alla som är intresserade av ett alternativ till kapitalismen, men också för den allmänt historieintresserade. Vad man får sig till livs i denna bok får man inte någon annanstans i det moderna, indoktrinerade Sverige, där liberaler i det närmaste har mediemonopol.